Fan den där förra benen här. Konkret, den här sitter igen. Det blir där. Kuk, vad är det då? Funkar vad fan då för hela dig? Det blir det här. Progen såg jag bra. Fan vad han sa. Kuk. Progen såg jag bra. Det var en progen med det. Progen min. Kuk. Progen GT här va? Jag har förstört min operation också igen. Fan, nu då? Spela in GTA online off party. Jag har pratat in game chat så här. Massa olika människor. Spanska, franska, engelska, tyska. Jag har bekämpat tryhard. Speaking of Holka. I'm totally free. Försvann han igen.
2 in today. Se olvida de ver. Estaba firme, bien, no, o sea, la... Espera, tengo. Soy un fósforo. A lo mejor. Y no. Real. Mix up. Las piernas. Sen blir folk det på riktigt. Sen blir jag göra samma sak på riktigt. Sen gör de samma sak i verkligheten. Men så har jag uppväxt när jag spelar. Barn ska inte spela gitarr liksom. Det är inte bra, alls bra. Jag blir omknäpp på knäppa saker. Växer upp mer kriminella saker. Blir kriminella saker. It's just stupid. Fyra försäljningar att göra. Squash. Kuk. Kuk är svår. Squash. Kuk. Det är då. Rea någonting här. Rea. Det var den här bilen. Så jag klart skit att jag inte vann den. Swinger out tired. Vad fan rea var den här? Nykommande spelare. Ja. Vi sa var redan förut. Här var ju rea på förra veckan. Så var det samma rea för. Samma rev allting. Samma rea. Fan, att jag inte vann den där bilen. Jag fick bara en massa RP hela tiden. Att vinna den där bilen kostar en halv miljon.
Kan Harry bli på rea igen? Nästa gång när Harry är på rea ska jag köpa den. Då ska jag köpa den här bilen. Det är Luxor på rea också. På rea. Kolla här. Det är ett sale på den här planen. Inte på den här som jag vill ha. Alltså sale, rea på det här planet. Ska jag köpa det. Det här vill jag köpa. Nu kom det. Kuk. Det är inte rea på det. Det är planet. Tänk om det var halva priset på allting. Fan, jag har det. Det är dåligt. Och ingen bryr sig, också bryr sig om det här. Dick. Ensam i sessionen. Tralala kuk. Ensam i sessionen. Vad är det nu då? Vad är det nu då? Kukfan. Disconnecta kontrollen. Disconnecta kontrollen. Kukfan. Dick. Nu funkar det då. Åh, 500 satans tusen! Dollar för det. Fan. Weapons! Weapons fan! Måste sälja det här. Nu dricker kaffe. Kaffe här. Well, how about this? You'll be dealing with an actual person this time. Make the first two drops, then go meet the buyer's people to deliver the last of the goods. And look out for anyone nasty. The buyer thinks they're being tracked. Shuffle the hell down. We get two of them out. We get two of them out first. We get two of them out. Cargo bud till den här plånen. Mission. Han slipper få det. Han slipper få det på. Det är en mission, det är en mission. Och det är han slipper få det. Slipper få den mission på den här halvmiljons grejen. Räcker med att förlora en gång. Tappa bilen i vattnet. Fuck. Så jag sakta en fanskap. Fan. Akta på jag. Så jag sakta den här. Truck. Eller vad är det?
Fitta på min lovliga! Kukar. Akta på vad han är skönskap! Kör snabbare när jag ser dig. Kan jag köra fortare? Köra fort på fan. Verkar jag tappa, fortfarande arg på den här fucking skiten. Tappade bilen i vattnet och förlorade fucking 500 000. Så det är otroligt klantigt. Jag var så jäkla arg. Jag skrek så förbannat mycket. Det är ett totalt utbrott. Flytta på kukan! Fan vad den där styr den här grejen! Helvete då! Helvete! Fel sparslut! Spräng allt! Spräng allt. Allt skugg. Spräng allt. Spräng allting. Flytta på er! Flytta på er! Flytta på er biljärlar! Ett skugga. En precis. En precis. Flytta på er, en precis. Det är medium again! Kör för helvete av! Akta på för helvete av! Ut över helvete av! Ut över helvete din gubbjävel! Höll dig hela vägen! Ut i helvetet! Fast du tror att det är det. Fan, skjut dem gärna! Jag får se inte vad jag gör! Jag får se inte vad jag gör någonting! Jag ser inte vad jag gör någonting! Helvete ska jag göra! Se vad jag gör här! Se vad jag gör! Se vad jag gör här! Dör för helvete gubbjävlar! Dör för helvete! Helvete! Dör då! Fan! Satan jävla... Spåren går in på det. Vet du då? Helvete säger jag! Men helvete då! Dödsskuld för honom. Jävlar, dö för fan! Dö för helvete säger jag! Men dö för fan då! Dö för fan! Helvete varför jag ska fucka upp sig. Fucka upp sig för fan alltså. Flytta bara som det där var för helvete. Tantjävel. Fan, det är sådär. Men helvete då! Så var det snurrigt. Dö gubbjävlar! Skjut den jävla då. Skjut skallen av honom. Hello. You didn't think you could win, right? Of course I win. Spray on feet. Salt. Helvete. Catch you later. Spring då, med fan! Jävlar, spring ner. Bråttom, det är fan en halv miljon. Halv miljon, fan. En halv miljon det här. Handlar om. Så fan, inte förlora en halv miljon igen. Från att fucking... Pitt. Förlora en halv miljon igen. Pitt.
Flugan halv miljon igen. Ja. Vad händer nu då? Fan, inte flugan halv miljon igen. Kugel. Dickens. Riskerar att flugan halv miljon igen. Vägar riskerar att flugan halv miljon igen. Tryck på den där. Ska du ringa eller? Dick. Ring då. Ja. Skit och ringa då, va? Gubbe. Skit och ringa då. Världen inte ha The Daily Charge. Tony heter han. Varför ringer han inte? Varför ringer han inte för? Nu är det huvudet. Fan, ringa. Han ringde inte. Ah, kaffe! PlayStation 5 med Blu-ray. Åh, måste ha. Jag kommer ladda ner spelen. Jag är inne. Jag ska slå.
Se har en halv miljon, över en halv miljon på i plånboken. Över en halv miljon i plånboken. Kuk. Kuk. Så vinner vi av den här bilen här. Jaha. Den förra bilen jag ville vinna. Kuk. Den ville vinna jag fast. Hålla! Fjolen sekunder. Pistil. Vad är det sagt? Vi samlar. Trygga. Kom igen då. Jag of course. Multicolor leaves shortly. Good. Uh-oh. It's good. Just let me know. Good. Good. Spring of a good belly. Spring. Teenage Mutant Ninja Turtles. Short sleeves. Vad åker omkring nu då? Ligger han så? Multicolor. Don't look anyone in the eye or you know they'll expect a tip. Sure, Steve. Var ligger den då?
Gente. Fantasía. Order some wings. I could really go for a dozen wings. Wings? After all that gas you had last night? Oh, and you know they'll only cover them in spice. Ah, you're probably right. Dad! Dad! People. Ash, who do? Multicolor, pink, short sleeve, pupil. That one. Pupil. Good. pupil. Pink. Pulsera. Está perfecto. Vamos a seguir siendo. Vi som älskling, babe. Tjej. Bus, babe, älskling, darling. Darling. Vi som den här musmaskan. Bus, hus, mus. Bus, hus, mus. Tänk att köra in den här operationen och två i kuken. Operationen och två här. Måste visa den här masken. Jag vet inte om de ska börja gilla oss. Råttor. Gå och terapi med henne. Visa henne den här bilden på mössan.
それを手がピーザそうそうそれ歌わせられるそうそれ歌わせられるそれやってくれる今そのとおりそれやってくれるそれやってくれるこれはデッキファンそこやねバーローがローセンセルフォークレフォークレローですセディディキディキディキキャッシュクリエーションはミキディーコンビンセルフミキディーランドはオーガニクルスキドンはあ、せいだ。もうペガ。キキ。あ、いいじゃん、いいじゃん。それ、それ。So it seems like I'm not the only one worried about being caught with all this illegal stuff. Our buyer is communicating on an encrypted channel, this Sightseer app. Unscramble the drop location. Stressigt det här söka för några siffror. Leta för siffrorna så jag är uppstressad och får panik och så letar efter de här siffrorna. Jag kommer ihåg när jag hade typ en... Flytta varje dag! Hade typ en minut kvar hade den där sega bilen. Då när kontrollen var trasig hade den trasiga kontrollen och spelade med. Så vi gick och gasade ordentligt och jag fick den här som jag hade i den här förra säljningen som jag hade innan sålde för det kuk jag hade innan säljer jag. Vad heter Mule Custom. Den bilen. Var jag skulle ha typ en minut kvar. Hade en minut kvar att sälja. Det blev en minut kvar. Fan vad arg jag var alltså. Det var typ 200 000. Eller var det 500? Var det halv miljon? Det var 200 000 eller 500 000 jag skulle säga. Så jag skulle säga vart. Det här är weapons. Så var det. Det här med den här appen. Den här Sightseer. Också. Jag fick panik när jag letade efter de här siffrorna. Kuken. Siffrorna. Panik har jag redan siffrorna. Och så skulle jag köra upp från de här backorna här. Fattar köra upp från de här backorna.
McDonald's kul. Typ en minut kvar så sålde jag. En minut kvar så fick jag sålt. Och på en... Vad arg jag var alltså. Vad arg jag var alltså. Jag var så jävla arg. Jag var så jävla arg. Jag är arg. Här var det man ska ta genvägar. Man fuckar upp sig. Kuk. Måste ta genvägar hem. Måste ta genvägar. Hinna. Fan! Nej! Fan! Nej! Helvete också! Och så ligger jag mina också. Förbannat också! Förbannat också! Jag visste det. Förbannat! Håll jag på med det? Förstör du nu! Så går du och tar genvägar. Men vad fucking fitta. Piss alltihopa. Helvete alltihopa. Kom igen för helvete. Fattar kom igen för helvete då. Ta fram vapen, fan! Får du satans helvete? Fan! För helvete också! Gör det själv! Jag visste det, jag skulle bli såhär. Jag visste det! Jag visste det. Jag visste att jag skulle bli såhär fucking fucked up för oss. Så klockan jävla fucking träd. Trädjävel. Skjut då. Skjut loss den här fan. Visste jag som blir såhär trycker, det är mina också. Det är fucking mina också för att bara säga. Kör för huvudet, kör då. Här blir allting bara så. Ta genvägar och blir bara fucked up och sånt bara. Måste ta genvägar. Hinna. Man är så fast med den där bilen han hade förut. Han hade hunnit och hade kört fast. Jag tror att Ulrik också körde fast med den där. Mjur custom. Jag tror faktiskt att han körde fast med den där bilen också. Dumpar kuk. Här gubben. Här är leveransen. Dumpar den här. Och till förlåt då. Kom igen. Det här är jobbigt. Vad är det? Ensam i solen också. Jag är fortfarande ensam i solen. Kuk. Du kör här. Så styra nu. Jag blir en trasig gång. Åh, vilken close call. Fan nu. Du kör här nu. Här har du inte kört. Varför kör jag här för? Jag ska ta genvägar och bli bara skit alltihopa. Kör för helvete, kör då. Vad förbannade saker i vägen? Och så här också! Vad i helvete är det här? Vad fan skap? Fitt. Kan jag klocka mig? Kör då för fan då! Jag kör en bil hela tiden jävel! Vad ska han stå? Jag ska låta fram det. Slå skit i vägen. Jag ska köra på den här vägen.
Vas a luntar la pala. ¿Y qué fa? Vas a luntar la pala. Vas a luntar la trupa. Vas a luntar la velocidad. La velocidad. Vas a luntar la pala. Voy a luntar Andrea. Voy a flitta med henne hela tiden. Fan, han ska bara vara i vägen. Fan, jag inte körde heller. Gasa upp. Bara gasa på. Så tar jag alla möjliga gena grabbar. Kuk. Sluta när han kör i vattnet. Stick. Och skrik när han kör i vattnet. Någon griper. Träd har en grif att komma in och förstör det här för mig. Förstör det här. Som tur är, passa på det här nu när jag lyckas komma in ensam. Ensam på väg. Lyckas komma in igen. Nice kommer in och lyckas komma in ensam på väg. Fan. Spaken fastnar i det. Spaken typ fastnar. Oh wait, wow. Akta vad det är. Lita på det. Sådär. Jag hinner då, 9 minuter. Jag hinner, kom igen, jag hinner. Dick. Jag hinner, yes. Försäljningen framme, här har ni. Dick, Dick. Här har ni försäljningen. Dick. Jag skulle ha den här. Dick. Jag har öppnat den här, my story. Jag har hållit den här öppnade lite. Jag gjorde inte. Emma. Bästa kärlek. Bästa kärlek. Hej. Så här låg det igår. Ring och ta mig. Ring, hallå. Varför ringer han inte? Bästa Emma, bästa tjej. Hej! Varför ringer han inte då? Varför ringer han inte? Tony! Tony ringer. Fel. Ringa. Jag buggar sönder igen. Upp på oppressorna kvar. Jag buggar sönder. Här kommer fram, vet man att det är dags för daily charge. Snart är dags för daily charge. Sen. Prison break. Det här ser vi i mina bänder. Det här blir mina maskiner. Det här blir mina maskiner. Innan vi nog spelar, spelar varje dag. Jag hjälpte igen att hitta en vanilla här framme.
Ring, hello Kelsey, hello Kelsey. Jag har 333 dagar med Ebba. Med Ebbis. 333 dagar. 333 days dagar. Med Ebbis. Nu tappar vi en dag. Julia. Tappar vi en dag. Para todo. Ay, no sé qué es eso. No es el bugat, no es el bugat. No me acuerdo de esa sesión. No me acuerdo de esa sesión. No me acuerdo de esa sesión. No me acuerdo de man måste visa henne musmasken. Kolla älskling här. Du har musmask. Det var den här skjortan jag vann på Lucky Me. Ja! Wow! Samir. Han ser på dig. Och när jag inte är inne i en party, jag vill höra om folk kommer in. Man säger vissa störda muppar. Jag gör en session, jag måste höra det. Jag är inte inne. Kolla så här ensam. Kolla in, kolla så jag inte är ensam. Så kommer jag höra om någon kommer in. Tänk om vissa speciella frågor. Det är sjukt större i huvudet. Jag har förstör mitt liv. Fattar du? Som inte fattar att lämna mig i fred. Lämna mig i fred. Klarar mig. Och de kallar mig sjuk i huvudet för de själva är det. Stalker. Mm.
No, pero vamos a dejar el bar. Vamos a dejar el bar. Tío, aquí. Hi, Tracy. I miss you. All right. As much as I love having product that could get me locked. Gosta por matar. Flita por mim, acta por mim, levar. Flita por mim, diz. Move it. Move out of my way, or else. Vi nu hör. Att jag blir. Jag blir så knäpp när jag spelar. Jag spelar gitarna online och jag blir helt knäpp. Jag blir helt knäpp. Jag blir liksom helt knäpp. Fan, vem fan är det?